hjälper hit att nummer ett är Ina Skott med Kjell P. Dahlström. 19 raka segrar. Självklara frågan, ska det bli 20 raka idag? Nummer två, Nilema Lindy, Leif Vitasp, Rättvikskusken, tränaren. Nummer tre, Dagi Bär, Christer Rylander, Bergsåker. Nummer fyra, Webback, Bert Lindstedt, en Stig och Johansson tränning det där. Nummer fem, Vård Hill Sink, den finska gästen med Thomas Korvenoja. Nummer sex, Lady Snap, Torbjörn Jansson, som var tränare. Sju, Spoons Girl L, Tommy Hanné, också härifrån. Nummer 8, Standalone, Katarina Lundström, som var den enda kvinnliga tränare. Nummer 9, Miss Wildcat, körs av Stig och Johansson själv. Och nummer 10, Judy Lady, Karin Lindblom. Första priset i det här loppet kan vi säga är 100 000 kronor. Och jag hoppas att Ina Skott kan visa en tid runt den 13.5-14. Vi ska ha lite mer information om Ina Skott från den som vet mest och bäst. I första veckomavdelningen startar Ina Skott med Kjell P. Dahlström bakom i sulken. Skulle du egentligen inte Kjell P. startat i nästa lopp eller loppet där på? Jag tänker på försöket till ditt år. Ja, hon är ett år för ung, va? Det får bli nästa år. Nu tar vi den här matchningen om hon har stora pengar att tjäna i årgångsloppen här år, va? Så det koncentrerar vi oss på. Hon ska nu vinna sin 20 raka seger och har lika ett. Vad säger du om det? Det är ju så här, det har spekulerats, va? Men jag säger så här, va? Hon är snabb från starten, kanske inte den snabbaste från start, men det spelar ingen roll, va? För att checkerna skrivs inte ut efter start utan det är i mål, och jag tänker vara först i mål. Vad gör du om du inte får sett? Ja, då passerar jag när jag känner att jag har lust med det, för att hon är så pass snabb i alla fall från start så att luckorna kommer. Distansen i det första V5-loppet, fyraåringseliten för stor, är alltså 1609 meter och favorit Storsjöan. Det är nummer ett, Ina Skott och Kjell Dahlström som står i den. Den här positionen är väl inget önskeläge egentligen för Ina, Thomas Nilsson? Nej, det är naturligtvis, även om hon själv är väldigt snabb så har hon ett relativt dåligt skål. Samtidigt så är det mycket snabbare än Storsjöan. Risken är ju att man skulle kunna fasta in den och tror att se till så att man tar av för hjälp och inte kan göra det. Då är det ungefär 100 meter kvar innan bilen ska släppa iväg fältet. 100 000 kronor alltså i första pris. Och bilen axar och ska släppa iväg fältet. Där ska vi se, Ina kanske är så snabb som kan och galoppera längst ut nummer 8 Standalone. Men det är nummer två, Nilema Lindy, som utmanar fort in i den första kurvan. Nilema Lindy är där på ledningen. Och vad gör Kjell P. då? Jo, han har chansen att gå ut, han gör det. Nej, han ligger kvar än så länge. Nej, han är ute. Nu är han ute i alla fall, ja. Släpper du Vitas, då är det väl loppet över. Om det är Vitas bakom Nilema Lindy släpper ledningen. Ska vi se. Upp emot första 500. Ja, det blir... Ja, där övertar Ina Skottledningen och första 500 har jag då 11,5 ungefär, kanske lite under. Sen får ni invändigt nummer 3, Diary Bear, utvändigt om den. Eller nummer 5, Ford Hill Silk, bakom den är Webbank. Nummer 4, snett innan på den är nummer 7, Skogs Girl L, som följer också nummer 8, Standalone. Med nummer 9, Miss Wildcat på utsidan. Och därefter nummer 10, Judy Lady och Lady Snap. Första varvet. Jag har rundan där framme. Ja, han kör ett rejält tempo. Och ni lämnar Lindy följer ju rätt med. Men nu får man att tack bort det som går väldigt hårt. Men de har ju väldigt långt faktiskt. Man körde en 13 lopp i första varvet. Och fortfarande drar han undan. Det här är rätt så att han sitter och gör en taktisk miss. Att köra för fort. Jag kan tänka mig att hon skulle rulla på att hon skulle åka. Ja. Nummer 2, Nilema Lindy, följer med lätt. Nej. Jag sitter fortfarande still och kommer inte följa med. Nilema Lindy kommer med sista rökare, men nej. Hon bara glider undan. Idag är ett helt underbart drag. Hon vinner med längd och gör det på klasshästens vis. Går i mål där. Och jag har en känsla av att det är en tid som ligger under 1.13. Alltså mycket, mycket bra tid. Börjar med att nummer 1, Ina Skott, vinner V5.
20 raka blev det alltså för Ina Skott, storfavoriten i V5 lopp nummer 1. Och ordningen är enkel, hästarna 1, 2 och 3 belade platserna 1, 2 och 3. 1 Ina Skott före 2 Nilema Lindy och 3 Dagu Bär. Vinnarlott 1.32, platserna på de här tre ger 12, 15 och 30 respektive. Segertiden 1.12 och 6 är svenskt rekord för 4-åriga stol. En hel sekund bättre än det gamla som hade av Boel A.E. När vi nu går på nästa lopp så...